Den här kommer. Vilken tvåa? 2000 VF. Moderna våningshissar där. Jättetrevlig station tycker jag. Jag är i sån nudge mode. Har den? Ja. Inte mycket se schaktet. Spännande att se hur snabb den där konehissen är. Inför att den är riktigt jäkla snabb. Vilken? Den där gamla? Men den här som vi åker till imorgon med kone. Jaha, jo. Tityry, eller vad det heter. Ja, Tityry gruva. Classic level. Då ska de bryta så att folk inte ska gå in i gården på motorer.